välkommen till Morningstar. Idag är jag hemma hos Lennart och här har jag lilla Leo. Hej Leo! Du kan vinka, vad artigt barn. Hur gammal är Leo? Snart 13 veckor kanske. Ja, eller 3 månader kan man säga så här. Ja, 3 månader. Ja. Är det din bebis? Nej, det är inte din bebis. Det är någon annans bebis. Ja. Han bor hos oss faktiskt. Mm. Ha? Och vet ni vad jag kom att tänka på i morse? När jag och Lennart, vi har bestämt att vi ska spela in Morningstar idag. Och då ska jag berätta om en gång när jag var liten. Jag var kanske 7 år gammal. Så åkte jag med mina föräldrar till ett stort varuhus med massa möbler. Och när vi var där så sa mamma och pappa att spring inte bort Anna. Och ja, jag sprang bort. Det var vad jag gjorde när jag var liten. Det är inte så bra så jag gör inte det. Men jag gjorde det. Och sen hittade inte jag mamma och pappa. Och jag blev ganska ledsen för att det var ju skitstort det huset. Men då hade de lärt mig en grej. De hade lärt mig det. Att när man kommer bort så kan man alltid gå tillbaka till ingången och vänta där. Så träffas vi där. Och så kom jag ihåg det och sprang till ingången och väntade där på mamma och pappa. Och till slut så kom de ju. Och det är ganska bra att mina föräldrar har lärt mig det. Och precis så när man kommer bort så kan man ju också lära sig av Gud. När det står i Bibeln att man kan gå tillbaka till honom. Genom att läsa hans ord. Och be till honom, så kommer man tillbaka till pappa Gud när man har kommit vilse. Så är det. Så föräldrar är kloka och Gud är ganska klok också. Väldigt klok. Mm. Kan du vinka Leo? Hej hej! Okej. Okej, ni får en bra dag så syns vi imorgon. Hejdå!